I. Vad fan kan det vara? John Blund. Lökroblin. Där ska ju fan vara i den. Service. Lökroblin. Kan du det eller? Kenya. Nej, nej, Kenta ska det här vara ju. T. Vad fan ska det vara? Blöjekenta. Ja, det kan det vara. Jag känner igen dig. Du känner igen eller? Ja, nej, vad fan var det? Jag.nu. Ni har inte varit inne där. Hasse bajskasse. Jag.nu. Oj. Va? Gå in där. Den har tagit. Sitter där. Åh! Ö. Nej, nej. S. Nej. S Du tar har nästan ägna dig. Det är för fan tänder. Nej, håll käften, det är jävla detalj. Solsnören och grejer med. Bli... Och en Kenta va? Vad fan är det för dubbelnamn på Kenta? D. Nej. Blöda. Blödekenta. J. Blodiga Kenta. Sluta gissa nu utan något som helst. Ja. Nej, jag menar inte med. F.